Amen. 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 Det är mycket som har sagts om helande. Det är en viktig beståndsdel i vår kyrka, Mosaik. Mycket har ju pratats om det. Det har studerats och praktiserats mycket. Ofta har det varit skett helanden. Ofta fysiska helanden. I vår församling. Och även när vi har varit ute och evangeliserat. Vi växer, vår kyrka växer. Vi är missionerande. Och vi är inte bara i Uppsala. Utan vi är i Sydamerika. Nepal. Ukraina och Kamerun. Och så vidare. Där vi kanske ser en annan verklighet. Människor kanske lever andra liv än vi lever här i Sverige. Där fysiska helanden kan vara väldigt dramatiska. Och väldigt mycket Guds manifestation. Om hans närvaro, att Guds rike är närvarande ur kraft. Och att den som blir helad verkligen upplever att jag är älskad av Gud. Genom det helande. Nu har jag själv varit i Afrika. Först vill jag dock säga, jag ska läsa en text ur Saltaren som vill visa vad helande också kan vara i sitt sammanhang. Vad det kan betyda. Jag läser ur Saltaren 103, vers 2-5. Jag läser: lova Herren min själ, minns allt det goda han gör. Han förlåter alla mina synder och botar alla mina sjukdomar. Han räddar mig från graven och kröner mig med nåd och barmhärtighet. Han fyller mitt liv med allt gott. Och jag blir ung på nytt som en ö. Detta. Gud vill att vi ska ha ett gott liv. Och helande är en del av det goda som Herren vill göra i våra liv. Och Gud vill att vi ska ha rätt till det, till helande och ett gott liv, ett fullt, helt liv. Så som vi är Guds avbild. Och Gud säger också i sin rättfärdighet att han vill ge dem förtryckta rätt. Han vill ge oss det här. Så jag tänker på Afrika där jag själv har varit, i Kamerun. Man kanske längtar mer, mycket efter förbättrade villkor. Kanske inte först och främst ett fysiskt delande. Kanske bättre ekonomiska villkor. Bättre hälsa, möjlighet till utbildning. Fri från skam. Man kan delta i hela gemenskapen. Så jag funderar, vad är ett fysiskt helande för dessa människor? Vad betyder det? Betyder det? Finns det något som är viktigare? Hur ska man se på fysiskt helande bland fattiga människor? Och jag vill försöka illustrera och svara på den frågan. Och illustrera hur Jesus ser på hur vi, han tycker att vi ska leva ett upprättat, helt och ett gott liv. Där helande är en del. Så jag ska läsa den text som vi centrerar predikan kring. Det är Markus evangeliet, kapitel 5, vers 24-34. Det är Jesus som har fått besked av en synagogsföreståndare att synagogsföreståndarens dotter är döende. Och Jesus är på väg dit för att hjälpa henne, för att rädda henne. Och mitt i detta så kommer den här texten. Jag läser från vers 24-34. Och Jesus gick med honom. Det var så en stor folkskara som följde Jesus. Mycket folk följde efter och trängde sig in på honom. Där fanns en kvinna som hade lidit av blödningar i 12 år. Hon hade varit hos många läkare och fått utstå mycket. Det hade kostat henne allt hon ägde, men ingenting hade hjälpt. Snarare hade det blivit sämre. Hon hade hört vad som berättades om Jesus,
Och nu kom hon bakifrån ihop en och rörde vid hans mantel. För hon tänkte att hon bara fick röra vid hans kläder skulle hon bli hjälpt. Och genast stannade blodflödet. Hon kände i kroppen att hon var botad från det onda, från sitt onda. När Jesus märkte att det hade gått ut kraft från honom vände han sig om i hopen och frågade: vem rörde vid mina kläder? Lärjungarna sade: du ser hur folk tränger på och ändå frågar du vem som har rört vid dig. Han såg sig omkring efter henne som han gjort det. Kvinnan, som visste vad som hade hänt med henne, kom rädd och darrande fram och föll ner för honom och talade om hur det var. Han sa till henne: min dotter, din tro har hjälpt dig. Gå i frid. Du är botad från ditt onda. Så, när vi ska prata om helande så behöver vi först titta på vad det är för något hon behöver bli helad från. Det finns lidande i den här texten. Det nämns om hennes fysiska lidande, plågan i hennes kropp, att hon har haft blödning i 12 år. Det är liksom plågar henne. Det är ett lidande som nämns i texten, va? Det nämns också ett annat lidande som en orsak av denna plåga. Och det att hon har haft måste besöka läkare, många läkare, och spenderat allt hon ägt. Men hon har inte blivit bra. Så det är ju ett ekonomiskt lidande. Hon lider ekonomiskt. Hon blir fattig. Jag kan också stanna till och tänka. Det är någonting som har orsakat ett lidande som har orsakat ett annat lidande. När vi ber för människor så kan det finnas annat som ligger bakom ett lidande som vi ber för, en sjukdom vi ber för. Men även att vi inte bara ber mot sjukdomen, utan att vi ser vidare. Det finns mera i människan som hänger ihop och som behöver läkas, som vi behöver be för. Framförallt måste vi be för hela människan. Det är ju de lidande som nämns här i texten. Men om vi försöker förstå det samhälle som rådde vid den här tiden då kvinnan och Jesus levde, så kan vi ändå få fram att hon levde mycket mer än så. Det var Israel, och israeliska folket hade ända sedan Mose dagar fått lagar och bud att hålla, så att de genom dem kunde göra Guds vilja och på så sätt leva en helig gemenskap med Gud. Så, och det skulle också hålla borta sjukdomar och synd. Gör detta, säger Gud, så jag kommer inte sända sjukdomar till er. Sen när vi kommer till Nya Testamentet, det finns även sådana som kallas syndare. Och det är framförallt de som ansågs inte kunna hålla lagen. De kunde inte hålla lagen. Det fanns även sjukdomar. Det fanns betälska. Det fanns även människor med blödningar. Som den här kvinnan. Så de var på något sätt exkluderade från gemenskapen i samhället. Så bland renhetslagen i Gamla Testamentet, tredje Mosebok, så är det mycket beskrivet hur man ska förhålla sig till orena människor, bland annat de som har blödningar. Så hon har ett kallat rituellt lidande i det att hon är oren. Och vad innebär det att vara oren? Som vi också har nämnt, att hon får inte umgås, hon får inte gå i synagogan. Hon får inte vara i gemenskaper. Hon är isolerad. Hon lider även socialt. Det är också mer än så. Hon har blödning i sin kropp i 12 år. Fysiologiskt så kan hon inte få barn. Och detta att hon är isolerad också. Hon får inte gifta sig, ha man. Jag vet inte, det kan kalla det emotionellt. Kanske lider hon.
och sen i detta att hon exkluderar från gemenskap i samhället, så är hon ju också sedd som att inte vara älskad av Gud. Gud älskar ju dem enligt samhället, att Gud älskar dem som håller och gör hans vilja genom lagarna. Men hon kan inte vara med och göra det. Så hon lider även andligt att inte vara älskad av Gud. Vare sig hon själv ser det så eller om människorna i samhället ser det så. Så kvinnan lider fysiskt, ekonomiskt, rituellt, socialt, emotionellt, andligt. Då har vi läget, va? När Jesus kommer in. Mm. Ja, just det. Så vad är det som händer? Det är kvinnan som tar initiativ. Hon vill ju bli hjälpt. Hon vill ju bli hjälpt, hon säger. Vers 28. Hon tänkte att om hon bara fick röra vid hans kläder så skulle hon bli hjälpt. Och genast stannade blodflödet. Hon blev botad. Hon tog initiativet i sin tro. Jag kan tänka mig att, jag menar, är hon nu helt frisk? Är hon nu helt räddad? Hon säger själv, jag vill bli räddad. Det är ord som här står på svenska som hjälpt. Det är samma ord som, det är samma grekiska ord som också betyder frälst eller räddad. Men hon vill bli räddad. Och då är det alltså blödningen som blir torr. Den stoppar. Man kan då tänka sig att hon automatiskt är fri från alla andra lidanden. För det var ursprunget. Blodflödet är ursprunget till alla hennes lidanden. Men det är ju inte så. Hon har tro. Men Jesus på något sätt manifesterar allt det här. Han täcker över allt i att han kallar henne min dotter. Även om hon var helt exkluderad från samhället, gemenskapen. Jag nämnde om att temat för predikan var helande och mänskliga rättigheter. Jesus ger henne hennes rätt att vara dotter. Vara dotter av Abraham. Hon är till och med Jesu dotter, Guds dotter. Så det är hennes tro som har lett henne. Men det är Jesus som har lett henne till önskan att bli helad. Va? Men det är ju Jesus som har bekräftat henne. Sagt ja till allt det nej som har sagts henne tidigare. Han är ju det tempel där synden skulle bli renad. Israels synd skulle bli renad i templet en gång om året. Han är det tempel som renar orenheten och synden. Han gör henne ren. Han kallar henne min dotter. Din tro har hjälpt dig. Du har haft någonting från Gud. Gud har inte hatat dig. Han har älskat dig. Han älskar dig. Jag hoppas ni förstår sammanhanget. Människan är del av något större. Och när vi ber för människor, vi ber ofta om fysiskt helande. Jag vill se hur att det kan generera fler helanden, bara detta att vi ber om ett fysiskt helande. Men att vi ser hela människan i vår bön. Och att den tro som den kvinnan exemplifierar
Att hon får den bekräftad. Hon får förlåtelse för synder. Jesus bekräftar henne. Hon får gå vidare. Med den tro hon hade så får hon leva ett liv med tron med sig. Och hennes rättigheter, hon har från Gud givna rättigheter. Hon får använda det till att även bli ekonomiskt helad. Hon får möjligheten att umgås. Det var svårt på kvinnan på den tiden, men för över det till idag. Med sina mänskliga rättigheter upprättade och få reda på vad de är, så kommer man utforma sitt liv. Man har högre självkänsla. Man får vandra med Gud i tro. Ja. Ska vi be? Jesus Kristus, Herre och Gud.